Regeringens stödpaket till företag och branscher som drabbats hårt av pandemin ökar risken för att ekonomisk brottslighet också gynnas. Det här säger finansminister Magdalena Andersson nu på morgonen. Att kriminella använder företag som brottsverktyg är ett växande problem och att också stödmiljarderna kan komma dem till del är något regeringen får räkna med. Ja, det är en uppenbar risk med de här stöden och särskilt när de finns under en längre period att de medvetna brottslingarna anpassar sig och försöker utnyttja de här stöden som är ju till för att rädda svenska jobb och svenska företag. Därför skärper vi också bland annat i korttidspermitteringen nu kraven på dokumentation för att man ska kunna få del av det stödet.